usually have an idea of what I'm looking for. It's pink. I definitely thought that I would create something with this pink bow concept. A lot of people I see are buying black. Me and Austin are having like some pink to it. Typ att lilla tjej, du ska inte hålla på med detta. Och sen typ att man är utlänning. Och jag har märkt det mycket i dörren. Jag har stått i dörren och jobbat. Att det har varit liksom, folk har känt igen en. Som bara så här att, att liksom det är inte så rätt. Det är inte rätt. Ett, att du ska jobba i dörren. Två, att du ska fightas. Liksom killar, alltså, eller tjejer, alltså, människor överlag tycker liksom att det är sjukt konstigt att man som utlänning, som muslim, många frågar sig direkt, får du göra detta? Är det inte olagligt i ditt land? Det bara, i mitt land får man inte ens visa håret. Det är väl klart det är olagligt, men ja, jag bor i Sverige. Jag vill ha ett bälte. Jag vill ha ett fett stort bälte där det står IFC champ. Nej, men jag vill ha det absolut bästa som kan hända när man har fight. Jag vill ha det absolut bästa. Sen har jag lovat mig själv, jag ska aldrig slita min karriär på en förlust. Aldrig. Jag läste faktiskt mycket när jag var liten, alltså jag gjorde massa grejer. Men jag har alltid varit lat. Men jag började inte träna förrän jag var 5-6. Och då satt mamma mig på simning. Och simmade jag och lite sånt och tyckte det var jätteskoj. Och när mamma ringde släktingarna så sa hon så här, hör upp henne, hon är skitbar, hon är alltid under vattnet. Jag heter Tue Tränka och jag är en av coacherna här på Rumble Sports i Köpenhamn. Och jag är en av de coacherna som jobbar mycket med Penny och hennes striking speciellt. Min relation till Penny började väl med att jag tränade Mats Nilsson som också är från Helsingborg och tränade på Kajsa också. Och han började komma här och sparas mycket för vi hade bättre sparringspartnare. Och så började träna Mats så kan utvecklas ganska snabbt och det är så Penny. Så hon kom till mig och frågade om jag ville träna henne också. Så ja, det började liksom lite i början. Jag var i Helsingborg någon gång, höll seminar också. Och så började vi träna lite där och så utvecklades det sen liksom och hon kom hit. Jag vet inte, 2-3 veckor för hennes match med Lina Länsberg. Men hon var fortsatt kvar i Kajsa och de coachade henne på matchen. Men så efter den matchen så flyttade hon till Rumble Sports och vi började jobba mycket mer sen. Så det senaste året har vi jobbat mycket. Det senaste 10 månaderna. Ja. Vi hade idrott i skolan. Gympa. Jag hatar gympa i skolan. Det var så jävla tradigt. Nej, så vi hade gympa och då spelade vi rugby och då tänkte jag så här, jag har aldrig haft kul på gympan. Men ni bara, oh det här kan bli roligt. För jag minns, jag var så jävla arg den dagen. Och så tänkte jag så här, men nu har jag äntligen chansen att typ slå skiten ur de här jävla killarna i klassen. Jag menar, jag kan lätt ta dem i styrka. Tänkte jag så. Vi spelade 2 lag och så var det då killar, så det var mest bara killar och sånt. Och jo, en tjejkompis hade jag också där. Och det var väldigt enkelt att ta den bollen och springa förbi dem och typ bara knuffa till dem. De var skitstora killar. Och så bara typ, alltså märkte jag att det är liksom, jag kan nog vara rätt stark. så det var väl lite där, jag tyckte det var skoj. Och sen så kände jag väl då efter att lägga och kolla på tv i typ ett helt år. Och du vet liksom, jag kände mig så lite lat och du vet så. Så jag bara, nej men jag vill träna det.
Så nästa gång jag kommer fightas kommer vara i Ryssland om drygt 3 veckor. Kommer gå på en gala som heter Pro FC. Rätt stor gala. Och motståndet kommer vara Milana Dudeva från Ryssland. Och hon är bra. Hon är hård som fan. Skånes är hård. Hennes record är på 8-2. Dock anser jag inte att hon har inte vunnit med någon sån där jättestor. Många kanske tycker att, ja, att det är svårmatchad. Alltså att hon är så mycket bättre. Jag är väldigt underdog i matchen, men jag tycker inte det. Alltså när man kollar på skillsen på våra skills, så tycker jag vi är lika. Hon är bra, hon är gammal sambo-tjej. Så hon är bra på kast och hon är väldigt stark. Det är hittills svåraste, ja, och ja, största match. Ja, både på pappret och motståndsmässigt. Dock så ståendemässigt så är hon väl mer svingar mycket och är väl mest bara stark och framåt. Jag tror jag absolut har teknik, kondition på henne. Och jag brukar använda mig bra av det. Jag brukar inte ödsla så mycket onödig kraft och liksom så. Och jag har ju mött starka tjejer innan, så jag anser absolut inte det som en hinder. Och jag åker inte till Ryssland för att förlora. Så det kommer bli jätteskoj. Och min hittills största match, och jag tror det här kommer ge mig bra publicitet. Kommer jag nog kvinnor att ha rätt bra publicitet? När jag började ta träningen på allvar så fick jag börja laga mat väldigt mycket själv. För allt andra gjorde, det var bara massa skit som man inte kunde äta. Eller ja, du förstår. Mm. Så fick jag väl lite mer passion för det. Och nej, fan. Ja, så kan berätta någonting som jag inte ens berättat för dig än. Idag kom jag in på kockskolan. I Danmark. I Köpenhamn faktiskt. Så jag börjar i november. Så där ska jag utbilda mig till kock och förhoppningsvis en bra en. Fan, ska jag bara leva ett normalt liv? För du vet, det är svårt att kunna leva ihop ekonomiskt. Det är svårt med det, och det känns inte. Och du vet, det här med pendlingen tog stryk på mig. Eller det gör det ju lite fortfarande, men jag försöker bita ihop ändå, för tydligen är ju detta det jag vill. Och om det är detta jag vill, så ska det inte vara problem att hända. Och då kände jag bara så, ska jag bara liksom skita i det nu? Bara vänta. Det som är bra, man kan göra så mycket med avokado. Så göra lite andra grejer, göra en sås av det. Så smaken tilltalar inte de flesta. Alltså den är väl liksom bland tråkig typ. Det smakar typ ingenting, det smakar som man köper typ vitkräm eller lepsyl. Och sen är det då typ med ett liten sö. Antingen äter man sö. Eller så brukar jag ta in en skvätt kvarg eller turkisk yoghurt eller någonting. Bara lite, jag är inte så jättesugen på det idag. Men allt jag har jobbat för då, liksom så här, jag har ju lagt så mycket tid på träning och prioriterat så mycket grejer för att få träningen först på min lista. Så bara, varför ger jag upp det bara för att jag känner mig så lite deppig, bara för att jag känner mig lite nere, bara för att det inte funkar. Jag har en tendens att bara lägga av ibland. Jag bara nej, liksom allt eller inget. Det är svart eller vitt ibland. Men alltså, jag fick lära mig vara lite grå där och börja tänka liksom, okej, vi ser att du slutar. Vad gör du när du inte ska träna? Då tänker jag så här. Då har jag ett normalt liv. Och då kommer vi tillbaka till det. Jag vill inte ha ett normalt liv.
hur hittar du inspiration och motivation? Alla gör det på olika sätt. Även jag, alltså, till exempel med film och pendla och att jag vill satsa på det och att det inte händer så mycket ibland. Så har jag också mina metoder. Hur tar du det igenom dagen, de jobbiga dagarna? Mm. Jag pratar mycket med min tränare. Men jag pratar mycket med Tue i början. Och det är fortfarande. Han pratar med mig lite om allt med mentala och allting. Och pratar mycket med mina andra tränare som Kim och sånt också. Men liksom jag hittar väl lite inspiration i mina träningskompisar. För jag ser att för när jag såg hur hårt de jobbar, det var så att jag vill också vara på den nivån. Så jag måste kämpa för att jobba lika hårt hela tiden. Och det ger mig liksom lite nytändning att liksom hänga med dem i tempot. Och kan jag göra det så känner jag att jag tillhör där. Jag har en fördel nu som inte alla många tjejer i världen har, för de flesta är lite äldre. Vissa börjar när de är äldre. Jag har en sån bra fördel och sen att jag har så mycket erfarenhet bakom mig. Så att jag, även att jag är så här ung, bara det nya måste satsa. Jag vill inte vakna upp när jag är typ 30 eller 35 och bara, nu vill jag come back. Vill jag inte. Så jag vill ha det nu. Ja, så grejen var att jag flyttade hem till min mamma igen efter Ryssland, för jag flyttade ut från min lägenhet i stan och har tagit beslutet att jag ska flytta till Danmark 1 december. Så, oj, det är därför det är lite kaos här. Jag håller på att flytta in samtidigt som jag börjar packa till Danmark. För jag flyttar ju på helt liksom så, jag kommer bo där nu. Och så nu är jag tillbaka till mitt gamla flickrum. Är hon så bra verkligen? Har hon mött några stora namn i sina 3 andra vinster? Det var liksom frågan, är Panny bra? Är hon verkligen okej? Okay? Och jag tror väl de fick, det är väl det som har förändrats, att efter matchen så har folk fattat att jag bara, ja, okej, okay. Hon är nog rätt bra. Och hon är en av våra främsta kvinnor i Sverige. Och det är väl det som har ändrats. Folk har väl kanske tagit den lite mer på allvar. Jag har lite svårt att göra multitasking. Alltså. Ja, men det gör jag ju i vanligt fall också. Ylva, kan jag få lite tottar när jag kommer spela om? Deras hemmafajt i Milano, hon jag mötte ju. Hon, de var väldigt goa och kära med henne, precis som killarna faktiskt. Tog hand om henne och visade. Alltså, det är ju deras, en av deras bästa fighters egentligen. Så... Hej!
Så de var ju väldigt så här, gav henne mycket utrymme och mycket press. Alltså vi tjejer, alltså tjejerna fick ju bra press. Det blev typ lite mer soppliknande som vi fick ha de här stället. Och under den här tiden så sover vi inne i träningslokalen. Och det är Panny också. Så på kvällen, så jag tror vi hade snackat lite i omklädningsrummet. Vi hade snackat lite under något pass, det var inte så mycket så. Men sen så på kvällen, så liksom, det blev bara att vi sov bredvid varandra. Och så vi kollade på skräckfilm först tror jag. Ja. The Cave. Ja, men du vet den här grottan där de åker ner och dör och sånt. Som en vanlig skräckfilm. Folk dör. Någonting händer, de dör. Men jag måste säga, vi lärde känna varandra bra lägret. Och sen såg vi typ på tävlingar i, jag vet inte var, MMA. Palle är rätt intressant som fighter faktiskt. För redan från början så jag tyckte att hon, den första matchen med Rebecca som jag såg, så var det rätt liksom mosigt. Palle var rätt rakt fram och körde sitt. Men sen har någonting hänt förra matchen till matchen som gick senast i Ryssland nu. Jag vet inte om det har med bytet till Rumble Sports att göra eller någonting har hänt mentalt också tror jag. Jättemycket har hänt mentalt. Så mellan de två matcherna så har det gått från att bara gå rakt fram liksom bara visa pannben till att läsa av så mycket mer. Och gamet är så fantastiskt utvecklat. Det här är min, en av mina morbröder. Båda två där. Och det var när han var ung, han här. Han dog ungefär 3 år sedan. Så, cancer tyvärr. Bilden högst upp är min mormor och min faster. Okej, kan du... Ja. Känslorna var väldigt blandade. Jag var jätteglad samtidigt som jag bara kände bara så här... Den här brutan behöver stryk. Ja, där mådde jag så bra. Jag mår alltid bra där. Jag mår så bra. Vill du fightas? Ja, men alltså, jag kände mig så jävla fokuserad och så jävla självsäker. Och jag märkte att han som kollade mina handskar, han gillade mig med min låt. Jag tror att han var från Mellanöstern. 100%. Jag tyckte hon så skyfokuserad ut. Alltså det tyckte inte jag. Jag tyckte när jag välkomnade in henne i buren så kändes hon så hård, så fokuserad. Det var inte förrän jag hade henne rakt mitt emot mig då kände jag att hon gick bort med blicken. Och då kände jag att jag hade verkligen övertag. Här kändes det, fan, nu händer det. Inom typ 30 sekunder så kommer vi slå på varandra. Jag sa, det enda jag har fått som min tränare sa till mig, han bara håll kylan i 2 minuter. 2 minuter är det enda jag begär av dig. För sen kommer hon gasa och då ska du köra på. Och det var precis det jag gjorde. Jag höll mig bort, alltså jag tog mig samman i 2 minuter. Tog det lugnt i 2 minuter. Kände och ville trötta ut henne för hon... Det gick precis som planerat ju. Hon blev trött ju. Jag känner mig lite elak här. Det Nicola säger till mig nu är att okej, okay, vi har förlorat ronden. Det var jämnt, men vi har förlorat ronden för att hon är på hemmaplan. Och det var jag fullt medvetet över. Men jag vet också att jag gjorde någonting med henne och hon kändes slut redan. Jag tittade över. Här är jag. Han säger till mig faktiskt. Hon slagade i bakhuvudet. Han säger till mig. På riktigt. För han har blivit så förvånad också för så här. Alltså jag känner mig lurig. Du har aldrig läst av någon så mycket som du inte.
börjar med den. Till exempel här fintar, jag fintar, lägger kombinationer. Och här märker jag ju höger. Ja, högersparkar funkar inte, så då lägger jag till istället bara ett, två, när hon byter till sampa. Så byter jag till vänstersparken. Och här får, känner jag fick en kombination när hon bara studsar tillbaka och bara oj. Och då bara fortsätter jag mest och sen kände jag mig otroligt fokuserad och självsäker i stående kampen. Att jag var osäker, men jag visste, fan nej, det är min match. Annars så... Alltså, jag bara tänkte så här. Det är som att men det här är min match, jag har tagit det. Men samtidigt så tittade du på honom bara... Jag bara, säg rätt nu! Jag var så jävla... Du vet... Det var också, jag var lite osäker. Ja, men vi alla var osäkra. Vi alla var tänkte så här, det kommer bli en oavgjord match. Det kommer bli en draw. Jävla glad och Nicolas är ju sjukt glad han med.